Morsning korsning! Välkommen till en ny GeoGuessr-video där jag försöker hitta Sveriges utsatta områden. Och här håller jag på att leta efter det första lilla området. Vad kan det vara för område? Vi kör detta i move för det blir alldeles för svårt att köra no move som jag annars kör. Oj. Där vill inte jag gå. Jag vet att jag kanske ville gå häråt. Noll koll som vanligt. Noll koll som vanligt. Här går vi ner så. Vi är inte i Stockholm, tror jag inte vi är. Vi går häråt. Vad är vi här? Vi hade ju... Är det Göteborg? Biskopsgården, tänkte jag. Friländers gata. Det säger inte mig så mycket. Gör det inte. Men vi får gå och titta lite. Då får vi se vad vi hittar. Och ursäkta om jag är extra snurrig idag. Jag har en ny mus. Har jag faktiskt. En riktig gamingmus. Här har vi Lillhagen. E6, E20 centrum. Är vi i Göteborgsområdet? Det är Västtrafik är det ju där i alla fall. Jaha, kan vi kan köra in här. Ja. Nej, vi får gå ut i korset då. Nu har vi ju vägarskyltar här. Vi har Oslo, Backabol, Bäckebols, Malmö däråt. Okej. Skälltorpsvägen, Lillhagen. Är vi i Karlstad? Oslo ligger ju där. Men vi har E45. Vänta, vad hade vi här nu? Titta på vägnumren. Det har jag lärt mig. E6, E45. Ja, det kan stämma. Vi får gå och kolla lite här. Och se så att allting funkar. Var vi kan vara någonstans. Vi har... Vad heter den här stationen då? Vad stod det på den? Dörlens... Ja, det var ju den gatan där, ja. Centrum i Hallebo. Vad stod det? Tagene. Det här är inte enkelt. Jag trodde detta skulle vara en enkel karta. Fridhem kyrkogård. Men blott... Eller är det Karlstad? Är det så att vi är i Karlstad? Jag har ingen aning just nu. Men... Vi ska hitta. Nu går vi ut på landet här. Eller så är det en annan stadsdel. Det verkar ju som det. Backatorp. Men det är ju Göteborg. Det är inte. Vi har ju här Olshammarsgatan, Västtrafik. Eller? Vad 17 är vi någonstans? Jag känner ju igen där. Backatorp känner jag ju igen. Och utsatta områden, det är ju större städer så det kan ju inte vara. Men jag tyckte inte det var jättetydligt där. Åkertorp. Ja men 17 det är där. Men nu är vi ju långt utifrån. Vi får gå tillbaka. Här hade vi byggområde. Vi går häråt. För här vi hade inte vägen här. Ja, okej, det var det som gjorde felen förra gången. Här har vi Aimo Park, ja. Och här har vi... Där har vi vägen som vi gick på där. Ska vi gå åt andra hållet då och se vad vi hittar. Här har vi ju värsta vägen. Här skulle vi ju ha gått... Vad stod det där? Centrum. Selma Lagerlöf. Jo, vi är... Jag tror det. Vi ska se. Jag vill se någon mer skylt här. Vad jag vet så var inte Selma Lagerlöf en göteborgare. Var hon inte. Oslo, Selma Lagerlöfs torg. 78. Här har vi E45. Jag ska se, har vi 78 här någonstans? Inte helt 100 än. Stig Center. Men Stig Center, det ligger ju här. Då är vi på... Ska se, Stig Center. Jag för mig. Nej, jag vill inte upp här. E6 södra. Fast det är E6. E6 går ju inte där. Nej, det måste... Vänta, Stig Center. Men vänta här nu. Wait. Är vi Stig Center? Kom igen här nu. Oslo, Selma Lagerlöf. Ja, vi går en liten bit till. Vi är inte i Karlstad. Det är vi inte. Centrum. Jag tror vi är... Det här är E6. Ja, E6. Stig Center ligger utanför Göteborgstrakten aktigt. Vi är där centrum. Kan vi vara... Varför kan man inte hitta klart och tydligt att där står Göteborg eller någonting? Vi har Oslo, det är ganska tydligt. Det är ju ganska tydligt faktiskt. Det är det faktiskt. Vad har vi här? Kan vi se någonting? Varför trodde jag att den här kartan skulle vara enkel för? Jag tänkte det är stadsområden. Det här löser vi. Jättefint.
Backa. Men då är vi i Göteborg. Då har vi Göteborg. Här har vi Göteborg. Vi har Surte. Backebol. Kärra. Här har vi utsatta områden. Där har vi Backa. Precis, vi är ju i Göteborg. Är ju i Göteborg. Är vi i sin kärra? Är det ett utsatt område? Det är Bäckabosmötet. Här har vi Här har vi ju Bäcka. Jo, man blir snurrig ibland. Man blir det. Då var vi här. Är detta utsatta område? Vi är i Göteborg. Jag tyckte att det var Västtrafik. Nu måste jag bara pinpointa. Vad hette den här? Den hette Fredhälls. Vi får gå ner hit till vägkorset. Bäckebolsvägen. Tack. Här har vi Bäckebol. Är Bäckebol ett utsatt område? Skriv. Nu låter det precis som att jag har pratat om att jag håller koll på vilka områden som är utsatta. Men det har jag faktiskt inte. Vägen. Det här är Bäckabolsvägen. Nu ska vi se. Friländersgatan, jag tackar. Vad har vi Bäckabol? Bäckabol. Där har vi Bäckabol. Vi ska ha där. Nej, inte Friländersgatan var det. Friländersgatan. Vi har ju Bäckabolsgatan. Om vi går Friländersgatan. Ja, men jag vet inte ens vad den är. Vi tittar där åt det söderut. Bäckabol då. Här har vi ju. Var tog du vägen nu? Där har vi Bäckabol. Det ligger ju precis här. Vi var ju precis vid vägen. Då är vi ju här. Här är Bäckabolsgatan. Nu hittar vi Cederflykt. Frilanders gata. Nej. Va. Nu hittar vi. Vi är här. Vi är här där vi är. Och så... Bäckabo, vänta. Vi får gå tillbaka för jag tror inte jag var... Vi går här. Vi går ut där. Och så var vi vid Frilanders väg. Nej, Cederflykts gata. Busshållplats. Cederflykts gata. Där håller vi på att göra bort oss. Då är vi ju här. Gata 13 till 1, ja. Och vi var in och gå upp en cykelväg. Där kan man ladda bilen här. Men det tar snodd order i Europa. Okej. Cederflykt en till. Nej. Det är Frilanders gata. Ja, men då måste vi vara här. Ska vi se den här Frilanders gata. Och vi är på parkeringen. Vi var här på bara upp i väg. Och där ute går i motorvägen. Vi är ju här. Här har vi. Precis. Och där har vi hus, ja. Precis. Ja, men då är vi ju här. Vi är här. Här är vi. Vi tittar på den. Vi stod precis där. Vägen in där. Då är vi bara en bit in ju. Aha. Vi var här mitt emot första huset där. Ja. Här måste vi vara. Vi klickar. 4997,43 meter. Ja. Det har varit sämre. Vi har haft sämre gissningar. Vi ska inte klaga. Vi fortsätter. Nästa utsatta område någonstans i Sverige. Och vi kan besöka. Vi har Securitas. Ja. Ove. Oxie Logistik. Var ska vi gå då någonstans? Här. Bestwood Holma. Holma. Bestwood. Den kedjan låter ju lite skoj. Där har vi en återvändsgata, tror jag i alla fall. Nej, det går in så där. Vi går ut här. Precis, det var rätt håll. Här har vi vägen. Här har vi vägen som kommer ta oss till himmelriket. HB. Där har vi Vad står det här? NRK Demolition Group 45. Det är ju Danmark. Är vi i Skåne? Jag ser inte ut som Skåne. Men det kan vara ett danskt bolag. De kommer att ta våra jobb i Sverige. Det är inte så roligt. Det är inte trevligt. Här har vi ju väg här nu. Jag ska vi se. Nu jäklar. Centrum Limhamn. Vi är i Malmö. Frågad. Här har vi Limhamn. Holma. Här hittar vi. Vi hittar ju direkt. Best food. Vad är oddsen för det? Best food. Holma Best food. Vi är precis utanför Best food. Vi står ju precis. Nej, vi står i slutet. Hade vi Bring där? Vänta, nu är jag snurrig. Vi går in där. Den huset går vidare där och vi har Best food där. Men då måste vi stå där. 5000 poäng. Den tar vi, sa polisen. Den tar vi. Då är vi utsatt område 3. D-bolag 77. Det var ju några mobilnummer. Klimatgatan. Är det
Lågtrycksgatan. Är det här Sveriges miljöpartister bor? Jag tycker inte illa om miljöpartister. Eller jag tycker inte illa om några människor. Bara för att vara neutral här så ingen vet vad jag röstar på. Men jag röstar inte högerut. Gör jag inte. Det gör jag inte, om vi säger så. Men vänta, det här känner jag igen. Det här är mina hemmatakter. Jag tyckte jag såg en grön buss. Hökegård. Länsmansgården, bostadsbolag, boservice. En grön buss. Det betyder att vi är... Nej, det betyder ingenting. Det betyder ingenting. Vi har extra. En del av Coop. Ja, jag ser vi har blå buss. Nu har vi ju. Här har vi. Ja, men kan jag få se skylten då? Det vore ju väldigt snällt om jag kunde få se den. Länsmanstorget. Ja, vad har vi där? Sommarväder. Miljöpartidsgatorna levererar. Kan vi gå ut och se om vi ser någon blå skylt så vi kan veta vilken del av landet vi är i? Jag får inte. Vi är i Göteborg, tror jag. Eller så är det Norrköping. Vi hade spårvagn. Jag kan tänka mig att vi är i Göteborg igen. Faktiskt. Det borde ju finnas blåa skyltar någonstans. Varför har vi inte det? Vad stod det här? Centrum, Biskopsgården, Länsmansgården. Ja. Vi är i Götet igen. Och Biskopsgården ska ligga här någonstans. Där har vi Lundby. Vi har Biskopsgården där. Sen till denna vägen då. Nu vart det snurrigt. Och den försvann förstås. Men herregud, snälla Kammarvädersgatan. I Biskopsgården. Här har ingenting direkt det där. Men vi gör så här. Och så går vi tillbaka till utgångspunkten. Och så går vi ner. Och den där väg då gick vi där. Nej, vi gick däråt. Nej, vi gick inte häråt va? Eller gjorde vi det? Jag kommer inte ihåg. Vi går häråt nu i alla fall. Nej, här gick vi inte. Kan vi inte hjälpa det? Vi har Klimatgatan, ja. Vad har vi här framme? Här har vi något. Länsmanstorget. Är vi tillbaka? Nej, vi får gå ner till Länsmanstorget då. För då kanske vi kan hitta det. Nej, vad har vi här då? Fjädermånsgatan, ja. Det sa mig inte mycket, men vi vet att vi är i Göteborg. Stackansgatan. Det här var ingen bra väg att gå ner på. Jag ska ta och kolla lite på kartan här. Här har jag hittat innan vi har flygdim. Klara, men vi är ju här. Vi går tillbaka. Vad heter du? Klimatgatan, ja. Och vad heter du? Lågtrycksgatan. Okej. Dimvärd. Där har vi dimvärd. Här. Länsmansgatan. Det var lite längre bort. Men nu hittar vi Temperaturgatan. Länsmanstorget. Vad är här vi var? Där. Lågtrycksgatan. Och vi var in på Lågtrycksgatan för detta var här har vi Klimatgatan. Då ska vi se. Lågtryck 9. Är det här 1-9? 7-8-9. Ja. Vi hittade och vi är i slutändan upp för den gatan. Här är vi. 11 meter, 5000 poäng. Perfekt. Fjärde utsatta området någonstans i Sverige. Det bara var Göteborg än så länge. Regnbåge, Montessori Montessori-skola. Man kan titta på sådana här bilar. Struktursignering, det säger mig inte mycket. Det är ett bolag som finns i hela Sverige. Och det var den. Och Montessori-skolor finns i Fryshuset. Då är ju frågan om vi är i Stockholm. Där är skolköket. Stockholms stads, ja, det är där i... Men Fryshuset. Det här var ju en återvändsgåta. Fryshuset har lite branschaktigt. Nu ser jag att vi är i Stockholm för jag såg på skylten. Men vilket område är detta? Är vi Tensta? Alby? Vad står det här? Husby? Det var inte så bra dumt gissat. Husby ligger ju här ute och Tensta, inte Alby, det ligger ju söder om Stockholm. Bromma ligger i... Nej, det ligger inte i det. Här har vi Spånga, Tensta. Husby. Då ska vi se. Här har vi Ursby, Kallonberg. Vi får nog gå ner lite. Jag har för mig att det ligger här i alla fall. Man vet inte, jag kan blanda ihop väderstrecken ibland också. Nej, Akalla, precis. Akalla. Hjulsta. Där har vi Hjulsta. Är det inte det norr om? Eller har
Har jag bara helt blandat ihop väderstrecken? Det kan jag ha gjort. Kan vi komma ut från detta område? Nej, vi går den här vägen så får jag bara se var vi hamnar. Jag för mig att Akalla ligger där Akalla ligger. Och inte någon annanstans. Och Husby ligger där också. Så vi ska titta så fort jag bara vet sagt. Jag tror jag vet var det ligger. Men ja, vi får pinpointa. Det är den här osäkerheten igen. Och jag är ju ingen stockholmare. Så har vi en större väg. De vägar. Det blir... Vad stod det här? Finlandsgatan. Men är vi inte... Här har vi. Nu hittar vi. Vällingby, Jakobsberg. Ja tack. Den här har vi Jakobsberg. Där har vi Jakobsberg. Vällkalla norra. Sollentuna, Kista. Men då är vi ju här. Då ska vi se. Här har vi Kista. Där har vi Husby. Herregud. Och där har vi Husbybadet. Det är ett badhus. Nu vet vi. Vi sätter den för säkerhets skull där och så går vi tillbaka. För där hade vi daghem, Lofotensgården och här nere hade vi Fryshuset, eller hur? Här var ju Fryshuset. Och Fryshuset där. Ja, det var det. Och så gick vi upp här. Och så gick vi ner här. Jag vet inte hur den vägen kom till där. Här står det ju Husby centrum. Vi är i Husby centrum. Om vi hade gått åt andra hållet. Perfekt. Då ska vi se. Då har vi den här vägen här. Och den... Vad står det? Lofotengatan i Husby centrum. Vad har vi i Husby centrum? Här har vi Norge. Där har vi Lofotensgatan. Okej, men vi får kolla. Vad heter nästa väg? Vad heter nästa väg här? Så vi kan... Trondheims... Nej, inte så lätt. Okej, men vi har ju Norgegatan. Gå tillbaka till Husby. Och där har vi Trondheimsgatan. Och där har vi våran gata. Och innan Husbygatan. Vi ser. Nej. Men vi ska kolla. Här är Trondheimsgatan. Vi går in i centrum för jag är helt förvirrad som vanligt. Som vanligt är jag förvirrad. Vad heter nästa väg? Oslogatan heter de Norge. Ja, vi är ju på Norgevägen. Här är Norgegatan. Där! Nu har vi ju. Där har vi Oslogatan. Trondheim. Nu hittar vi. Tillbaka. Här var vägen. Jag såg inte den men den gick ju här. Vi hade då... Jag har ju totalt glömt bort vägen. Lofotengatan. När vi gick ner här hade vi Norgegatan. Och här hade vi... Var tog du vägen? Trondheimsgatan. Där hade vi Trondheimsgatan. Här har vi Lofotsgatan. Här har vi den. Nu vet vi. Det tar sin tid och vi är längst upp på den. I Montessori först. Där är Fryshuset. Här är regnbågen. Då står vi ju här. En liten bit där. Här är vi. 5000 poäng. 5 meter. Inte illa pinket. Det är inte över för den feta tanten sjunger som jag brukar säga. Då är vi på sista utsatta området i Sverige. Vi har haft ett i Stockholm. Och flera i Göteborg. Säger det något? Vad står det i ljud? Valsta? Nej. Det stod någonting där. Vi är i Stockholm i alla fall för jag ser det på den röda skylten där. Kom vi ut från området nu? Det är det jag vill. Vi är inte i Södertälje i alla fall. Det borde ju ha varit med egentligen. Det här ser väl inte så jäkla utsatt ut. Men det var ju nog i centrum här. Vad står det där? Valsta. Jag vet. Valsta, jag känner till det. Valsta centrum, ja. Valsta centrum. Kan vi gå däråt? Nej, vi får gå häråt. Nu är den korsningen. Vänta, Valsta. Nej, inte det Märsta. Vi går ner här och kollar så ser vi var vi hamnar. Jag borde hålla koll på mina utsatta områden tycker jag. Jag ser inte vad det står. Här kommer ett utsatt område till eller? Vikingaväg, kunskapens hus. Nej, det sa mig inte någonting. Det sa mig inte än. Här har vi någonting. Nu har vi Mekonomen. Men vad står det? Rusta. Nu hittar vi. För där det finns Rusta, där finns det affärer. Och lite större vägar. Och här har vi Cup Noodles. Då ska vi se. Vad är den större vägen då? Det är jättefint att det ligger så här fint. McDonalds, ja. Okej. Det kan ju vara... Vänta, nu har vi. Nej, vi går ju förbi skylt. Kom igen. Märsta, ja. Märsta, ja. Märsta ligger här uppe. Var har vi Arlanda? Här har vi Märsta. Valsta. Vi har Arlanda C. Vi har Sigtuna och vi har Märsta vägen. Här är Märsta. Ingenting går ihop. Det heter Märsta norra, men Märsta centrum borde ju ligga här då också.
Här har vi Märstavägen. Jag kunde lite i alla fall. Droppstad. Här har vi ju. Här har vi Vallstavägen. Vallstavägen. Vi måste ju vara ut här. Här måste vi ju vara nu. Hade vi Elgiganten, Circle K, Rusta. Tackar. Bara för säkerhets skull så gör vi så här. Bara för att vara lite på säkra sidan. Men vi var ju här. Det här var ju Vallsta pizzeria. Vallsta centrum. Här nu hittar vi. Jag tror definitivt detta är Vallstören. Kan vi se någonting mer här? Kan vi gå in här? Det vill nog inte. Vi har Pressbyrån vid Ica. Vänta, vi kollar. Vad har vi för väg? Vad har vi för väg? För nu kan vi börja pinpointa vägar här. Hur långt? Jaha. Nu vart jag förvirrad. Nu går vi tillbaka. Här är vi bara vi går åt det här hållet. Jag förstår inte på det. Jag förstod inte på ingen väg. Namn på den här vägen. De har gjort om helt enkelt. Men vi kan hitta. Här har vi väg i alla fall. Leifnergatan. Hammargatan. Vi är här nu. Vi är där. Leifnergatan. Och vi har 40. 31. Frigatan. Vad heter den då? Vad heter den här gatan? Det kan vi ju kolla. Torsgatan. Vi står här nu. Men det heter Torsgatan. Den delar upp sig i 2 delar. Ja, det gör den. Torsgatan. Då är vi här. Och vi går upp hit. Och när vi gjorde det då gick vi häråt. Eller hur? Och här har vi oss ändrade hela förutsättningen när vi gick häråt. Ja, det gjorde Mjölnergatan. Här har vi Mjölnergatan. Okej, då gick vi ner. Då gick vi upp. Och då kom vi till... Vart det snurrigt igen? Och så gick vi däråt. Nej, det gjorde vi inte alls. Det var 17 hände nu. Vi gick ju ner... Här har vi den vägen. Vi kan gå bortåt här kan vi. Men det är ju Ica Supermarket Valsta. Är vi i Valsta sen? Ica Supermarket Valsta. Ja, vi är ju här. Var? Här har vi Ica Supermarket. Apotek. Nej. Kan vi gissa? Vänta, vi borde ju vara här. Förskolan Luften. Men vi borde vara här. Eller hur? Ja, vi klickar här. Vi gissar det. Det var vi. 5000 på ett ställe där de har byggt om hela centrum. Den var svår. Och vad får vi då? Vi får 24 997. Inte så himla dumt ändå faktiskt. Glöm inte att trycka på gilla-knappen samt prenumerera för att följa mina galna GeoGuessr-äventyr. Under tiden så kan du ta och kolla på videon ni ser på skärmen. Där jag försöker hitta roliga ortsnamn i Sverige.